gång, för länge sedan, på en liten konstskola i Jo, förbereder alla konsteleverna för december och julero. Kom du ihåg glittret, Johanna? Nej, förlåt. Mitt minne är som en julkalender, full av luckor. Med julgodiset? Jo du, det har verkligen tagit knäcken på mig. Hörrni, det är jättemycket snö utanför. Driver du med mig eller? Sluta hörrni, Kirsten kanske kommer. Tror du fortfarande på det där? Det är bara något man säger för att skrämma små barn. Vill du ha något riktigt läskigt? Coca-Cola! Sluta hörrni, det är sant! Det var två bagare. Och en smet. Kanske inte alla vet vad en crinchen är. Men det ska jag nu berätta. Så lyssna och lär. En crinchen är en grön hårig pest. Han retas och mobbas och förstör gärna en fest. Men det värsta av allt är hans crinchiga skämt som han drar och stör folk med nästan jämt. Åh nej, det verkar som jag glömt min penna. Hur ska jag nu göra konst? Påstår du att jag har stulit? Har inte folk lärt dig att det är fult att ta saker som inte är dina? Så näsvist. Så oförbarkat fräckt. Men! Du kan få din penna. Om du hjälper mig. Men vadå? Avgjort. Du skapar efter mig nu. Ha! Kom nu! Vad är det här för någonting? Vad har hänt? Oj! Vad är det nu? Falke! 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 Vad har hänt? Det var klitschen. Ah!
Vilken är tandläkarens favoritlåt? Love me tender! Ah! Var sover lejonkungen? I simbassängen! Två kor stod betare. Då sa den ena: visst är det hemskt det där med galna kosjukan? Ja, svarade den andra. Vilken tur att vi är pingviner! Vi kan inte fortsätta så här, hörni. Vi är inte många kvar nu. Han har tagit allt från oss. Han måste ju ha en svaghet om oss förlag. Dessutom kommer vi inte härifrån när han blockerar dörren. Ni vet att det finns en bakdörr, eller? Men vad väntar vi på? Kom igen! Vart är ni på väg? Försöker ni ta bakvägen? Nej! Nu är jag trött på det här! Du får smaka på din egen medicin! Din mamma är så grön att man klipper henne istället för gräsmattan! Om en hund åt glass skulle den heta Douglas då? Alla var åt i buss, förutom Jeffan och Ottobi. Och så slutade allt lyckligt. Men bara i några sekunder. Den här byggnaden kommer att explodera om 10 minuter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oj, inget händer. Jag måste säga. Fanns det en skola på en kulle där vi annars bara ätit lunch och frulle. Ingen
mycket på hemvägen. Och inga mer meter på Pokémon-ägen. Men vi fick i alla fall bättre plugglägen. Still